Hello there boys, and welcome to my channel. Idag så tänker jag göra en video när jag är på Skeleskolan med mina bästa vänner Anders DMG. Och ja, hur är det med då? Det kommer lite vatten, det är lite. Så, där bakom är Anders. Måste du filma här? Vill du vara filmad på min kanal igen? Ja, jag gör det. Filma här. Är du med Anders? Akta! Akta! Är du med DMG? Men skilja, vi är redan för tjenade. Men jag vill inte springa när vi kommer, men jag kan göra det. Ja, på riktigt då. Vi är redan för 5 minuter senare. Boys! Kom igen nu, vi har... Mungo! Idag är vi på väg mot Sysmyn som är där borta, kan ni se. Så vi är på väg nu och Anders och Liam G ska sy, eller trä, jag ska sy. Så vi är på väg nu och ni får helt enkelt hänga med på en dag på sistone liksom. Så där borta sen så sys liten och som ni såg i videon. Och jag behöver ingen personal med till syslöjden idag. Jag ska inte ha någon personal med idag. Hej då Anders, hej då Liam. Welcome to my... Så nu är jag här. Som ni kan se på sidan. Det är mycket som händer just idag. Hej. Hej, hej. Det är mycket som händer just idag. Ja, jag håller på med en vlogg. Vlogg. Så alla som följer och prenumererar på min kanal, ni får jättegärna lämna en stor tumme upp. Så kommer jag släppa en video nästa gång. Ha det bra, prenumerera. Om du är ny på min kanal så finns det 3 regler. Att vara snäll, skriva fula ord, bli kickad. Och 3, ha en bra dag på min kanal. Hej då.